Hej och välkommen till PS4! Min på. Är din på? Ja. Nej, just det, yes! Oj, vänta, gå till Battlefront. Jag filmar bättre än Felix kanske. Men skit. Fan vad svärd framför kamera Felix! Själv Felix, men får svär. Din lyser inte. Det brukar funka om det går in i mission och så kör vi något tillsammans. Jag måste bara visa min fina dosa för dig och för mig. X. Så. Okej. Missions. Inte multiplayer. Vad hände? Vänta, får jag kontrollen? Du trycker. Vi kör en survival. Men Alex, ska jag visa dig hur man äger nu på... Men gör det. X-Wing. Ska jag visa hur man äger? Nu ser jag komma in då. Vänta, så. Och så. Inte solo split screen. Jag kan inte joina. För det är inte på. Oj. Vänta. Det här slocknar nu. Men jag vet. Nu är det något fel. Joina. Nej! Du är på soloplay. Men ska jag visa hur man kör som en ägarkille? Felix också komma in. Det blir inte roligt Felix. What? Du ska hela bordet, Felix. Kör hela bordet Felix. Oj. Felix! Oj. Ställ tillbaka. Ursäkta mig för det. Ja, det blev en liten krasch på det. Alla kameror välte. Och kommer ihåg Felix fel. Ja, men... Nej, det var inte det. Jo, du ska dela bordet. Vi håller på att bygga om. Det är väldigt lite folk. Tak! Jag vet inte hur man gör det. Ska vi se hur man... Så är det Felix. Ska vi... Vänta. Kolla. Ska jag visa hur du kan göra för att äga? Tryck på L2 när du kommer in i. Jag ska bara visa lite snabbt så vet jag. Har du sett det eller? Ja. I videon när jag gör så eller? Ja, värsta pilot. I alla fall PlayStation buggar så. Va? Vad hände? Jag också kommer Vänta, gå till... Vänta. Tryck på PS-knappen. Det här. Ja, PS-knappen. Vad fort. Ja, så. Vänta, får jag fixa det här då? Ja. Vänta, vad hände? Vänta. Alltså, eller vi kan bli pauser eller sådär. Ja, vi tar en paus. Ja, vi tar paus. Oj. Oj, ursäkta mig för ni kan såga. Det tar vi på paus. Ja, tillbaka och vi fick igång båda kontrollerna. Ja, men... Starta något nu. Det är vilken training, tror jag. Vi tar en training. X-Wing. X-Wing kill. Gasbit. Exa igen. Nej! Ja, nu kan vi köra tillsammans, hurra! Och din har filmat i, jag vet inte. Och mina har filmat i 3 minuter och så. Äntligen fick vi igång tillsammans igen. Ganska länge sedan en video där vi körde tillsammans. Alex, dags att spela det så Battlefront. Nu ska vi äga imperiet. L2 zoomar du på TIE Fighter och så. 2. Nu ska vi köra. Okej, och... Bla bla bla, jag har sett den där filmen Jag också. 100 gånger. Okej, jag är inte van att köra så här. Jag är nere. Jag är nere. För att du vill sitta på golvet. Det kommer fiendeskepp här, Felix. Ja, Alex, jag kan... nu kunde jag styra. Jag tittar på fel knapp. Jag också. PS4-kontrollerna är konstiga. Det finns 2 styrknappar. Och jag sitter askonstigt när jag kör. Men jag har börjat sitta bra igen för att... Snart så kommer de onda Felix. Jag vet, TIE Fighter incoming. Ja, jag spelar så. Alex, jag har bara skjutit mot en grav. Jag trodde att det var TIE Fighter. Okej, TIE Fighters incoming.
flowiga. Jag är flowigast. Jag springer Felix! Alex, jag ska spränga en missil. Alex, om man har dem i så här inzoomning, då kommer missilerna följa. Jag blir träffad! Jag träffade Felix! Jag slapp över människan. Jag har inzoomat på honom. Okej, jag springer. Vänta, nu kommer min TIE Fighter. 6 minuter. Det här tycker jag rätt så mycket. Ja, faktiskt. Men jag ska bara säga en grej. Rover, om du tittar, om vi pratar mycket, du tittar, sluta shoppa. Jag vill bara säga det. Det är fel att säga så. Felix! Vadå? Du säger så på min kanal. Vadå? Du säger så. Vadå? Jag skulle bara säga att han var väldigt tjock ut. Det är frivilligt att titta. Reparious. Vad är Reparious? Det betyder att jag störtar och de som Poe. Betyder det att man störtar och att man ser Poe? Hur länge ska jag filma tycker du? 10 minuter? Och så jag satte den med missul. Jag ser ingen! Oj, där ser jag. Inzoomat! Inzoomat? Jag har kommit till jag ska göra. Inte. Backa bugg! För det backar buggen. För det backar buggen sprängde jag en TIE Fighter. Det var jag sprängde. Men jag sprängde också TIE Fighter. Det var en mutsling, ska jag säga. Jag är uppe, okej? Yes! Jag sprängde. Okej, jag slog en bakåtvolt precis innan. Jag kom Tajsas. Felix! Felix, var det inte sällskap? Har vi? Så kul! Då har vi besök, då kokar jag en tårta. En dödstårta! Men så ser en droid hittills. Då säger vi har besök. Då kokar jag en tårta, säger C-3PO. Är det med dig? Kan du spränga nästan? Hur länge har jag filmat? Vi har filmat i 18 minuter. Ska jag försöka klara det här innan 15 minuter? Alex, vi har ett uppdrag. Vi ska klara det här innan 15 minuter. Ja. Vi får inte filma. Vi vill filma samtidigt faktiskt. Ja, faktiskt. Så här, en sekund mer, så här, en mindre. Okej, där sätter jag den. Aj, jag brinner. Nu ska jag köra det coola modet. First person. Ja, first person. Så du verkligheten. Ja, så här ser det ut i verkligheten för alla piloter. Men de har inte det här siktet framför sig, eller sin livsmätare. Men allt annat ser så riktigt. Jag var en enda, för det är superspring. Alltså, ja, wow, träffad! Felix, vi kommer inte hinna på tömmen. Alex, det är 9, vi har typ 6 minuter kvar. Alex, vi kan hinna. 6 minuter. Vi har 6 minuter kvar, vi kan hinna. Jag kommer, nu skjuter jag missiler mot ett ställe med asmånga tankar. Och de missade alla. Vi måste hinna. Nej, jag kör i tredje personen. Jag tror jag åker tillbaka till stan. Ja, jag är i mitt stan. Jag är inte i stan, jag är långt. Ingen mitt stan i mitt stan. Jag sprängde den med missil. Enemy town. Jag vet vad sa ju så. Skjuta skynda på oss. Alla. Enemy town. Det är min nya favoritlåt. Nej. Favoritlåt. Enrique. Oj. Han ropar. Jag slår bakåtvolter. Han ropar. Vi har 5 minuter på oss. Vi är så jävla... Vi har 4 fiender, 5 minuter. Tror du vi klarar det? Nej. Vi har 5 minuter. Men annars har jag inte en 2 efter. Vad tror du det? Ja. Och där satt jag den. Vi har 3 minuter. Jag kanske börjar filma för min kanal istället. Vadå?
min kanal, för jag har ju... Eller så gör du för soppa guideline. Alex, jag kommer till city. Jag ska hoppa! Hoppa åt det steget, bra! Jag ska hoppa, sa jag. Men jag blev skjuten. Jag blev skjuten. Det finns kvar. Jag kommer en kompis till mig. Vi har 4 minuter och 3 fiender. Hur ska vi klara detta? Vi har mer än 3 fiender. Vi är bra på detta. Ja, vi är awesome sämst. Jag känner, jag var bättre i Galaxens bästa pilot. Och sånt. Felix, varför var det tyst? Vadå? Jag var tyst. Helt knäpptyst. Ja, men jag blir koncentrerad då. Stå still. Hej då. Den videon kanske Grover skulle gilla. Snacka med de andra nu, Felix. Vi ska spela. Förlåt. Jag tänkte bara till oss. Eller... För att mina gamer säger åt han. Vilka gamer anstränga taktik säger han. Kan du vara tysta, Felix? Jag känner att jag visste. Alex, vi har 3 minuter och 3 fiender. Alex, vi är awesome sämst. Vi kan inte vara tysta. Låt lugnet flöda. Ivrig frid. Vi kan inte skulda något gästja. Och det är så synd. Taj. Ha tysta. Alltså även om jag skulle playa och då hade jag haft gästja. Det var hemskt. Då säger bara att det är som dess. Jag har köpt multiplayer för mycket och kört en mot hästiga. Och vi har bara, oh my god, 5 minuter. Vi har 3 minuter fortfarande. Alex, spräng dem, Garek! Again. You're gonna give me. Det är verkligen så värdelöst. Ja, vi är värdelösa. Titta, tur att det inte kommer upp på YouTube. Fattar du? Tur att det inte kommer upp på YouTube. Felix. Det är min humor. När något går dåligt sen. Tur att det inte går upp på YouTube. Att det gör det. Felix, vad är... What? Kolla Alex, jag kan hantera det så. Jag är bra. Sådär. Nej, men varför sitter vi i Google? Vänta, vi sitter i samma rum. Bara att vi Felix, ska vi börja avsluta? Ja, jag tänkte... Vi har 2 minuter på oss, Alex. Fort, spräng. Vi har 2 kvar alltså. Kom on, fort! Alex, spräng dem! Jag är blind, Felix! Alex, vi har bara 2 fiender kvar. En fiende sprängs nu! Alex, jag spränger en fiende nu. Jag sprängde en fiende. En kvar. Vad är det? Den är bakom dig. What? Fast den sköt en missil på mig. Så du sprängde alltså? Nej, jag lever, kolla. Det är som när jag fikar till missions. Man överlever. Krockar och sånt. Men vad är det TIE Fighter? I can see one TIE Fighter. I cannot see one TIE Fighter. Okej, Felix! Jag skulle bara ta en. Jag skulle bara ta en grej. Men Felix, det spelar 14 minuter. Det borde räcka för. Nej, kom on. Fort Alex, vi måste springa. Jag såg det. Nej, jag följer efter dig. Jag ser inte TIE Fighter, men jag ser dig. Jag är filsam. Spräng den Alex. Vi kommer inte hinna. Nej, vi måste avsluta. Hej då. Det kommer en del 2 snart.